Ja, vi ska provköra då. Se om vi har fixat problemet. Spännande. Allt det här började ju när jag bytte stödlager. För gummit i stödlager var helt slut. Så jag bytte stödlager. Och sen dess har jag haft de här vibrationerna. Jag trodde det var hardyskivan, så jag bytte den. Den var sliten. Det var det. Och sen så bytte jag... Den bakersta knuten, det är en sån här CV-knut. Så jag bytte... Jo, den bytte jag också. Knutkorset går inte att byta, du måste köpa en hel, en hel kardan. Jag menar, det går ju att byta det om man har maskiner till det. Till exempel fräs och svarv. Men det finns inget att köpa så jag kan byta själv. Det är vid 40 km i timmen som de här vibrationerna är. Och nu 35, vet du, han har växlat ner där till. Just där vid 35. Och ligger, jag tror det är treans växel han har i på 35. Och han växlar ner igen. Där. Han går in i treans växel precis vid, strax över 30. 35, då har du, den där vibrationen. Men sen försvinner det. Så det är inte hela treans växel. Det är kanske någonting. Det är själva drivlingen. Det kanske är det knutkorset. För det är bara där. Får se vad som, jag kan prova att växla manuellt. Får se om jag kan få han att ligga i tvåans växel i 35. Där är tvåan.
vibrationen är på 2-6 också. Det är inte lika mycket. Fint att man kan växla manuellt. Ja, vad tror ni? Vad tror ni? Kan den vara så jävla känslig så att den är kardan är balanserad med växellådan och bakaxelns medbringare? För jag vet att jag satte ju inte tillbaka kardan på exakt samma ställe som jag tog löst. Kan den vara så jävla känslig? Eller är det där knutkorset som bara, alltså det är så lite glapp va, så att det... Men då är det ju förmodligen inte en växellåda. Som du har vibration på 2:ans växel också. Den är inte lika kraftig på 2:an. Men å andra sidan. Jag vet inte fan. På 2:ans växel så har du ett högre varvtal. Och ett mindre vridmoment. I 35 km i timmen. Treans växel i 35. Då har du ett lägre varvtal och så har du ett högre vridmoment. Det går ju hand i hand. Har du... lägre varv så får du ett högre vridmoment. Ja, det här är så jävla svårt alltså.